Men nu så ska man alltså röntga ubåten i jakten på mer spår. För att göra detta så använder man en stor mobil scanner, och det man letar efter då är till exempel dolda rum som ubåtar skulle kunna ha, säger utredaren Jens Möller till den danska tidningen Extrabladet. Så man röntgar alltså den här ubåten för att se om det finns någonting som man har kunnat, som man har missat, som man inte har kunnat se med blotta ögat. Man har dessutom återupptagit själva letandet i Öresund och gör nu detta med hjälp av likhundar. Man har ju fortfarande inte hittat hela Kim Walls kropp, och naturligtvis söker man fortfarande efter den i Öresund. Och Caroline, vad vet vi just om situationen för Peter Madsen? Han sitter ju häktad. Vi vet också att han ändrat sin egen historia flera gånger. Men han själv hävdar ju att Kim Wall dog till följd av en olycka ombord på ubåten. Men om vi ska bara tydliggöra, vad är det då som dansk polis egentligen misstänker just nu? Ja, Peter Madsen är ju häktad sedan 17 dagar idag faktiskt, vilket betyder att han kommer att vara häktad i en vecka till innan han måste omhäktas. Polisen misstänker ju i dagsläget att han har gjort sig skyldig till mansdräp, vilket är det närmsta man kan komma den juridiska termen mord på svenska. Det finns alltså inget ord som heter mord på danska. Men i det tidigaste skedet innan man hade hittat den delen av Kim Walls kropp som man har hittat nu, så var han misstänkt för det som närmast motsvarar grovt vållande till annans död på svenska. Men de misstankarna mot honom har stärkts efter att man hittat en bit av Kim Walls kropp för en vecka sedan.